Hej, jag heter Peter Adolfsson och arbetar som barnöverläkare och mer specifikt inom området diabetes och endokrinologi. Alla individer får en bättre hälsa via regelbunden fysisk aktivitet. Barn som vuxen, individer med och utan diabetes. Ser vi på några utav fördelarna så kommer vi upptäcka att de är många. Risken för hjärt och kärlsjukdom minskar. Blodfetterna förbättras. Blodtrycket sjunker. Konditionen förbättras. Insulinkänsligheten förbättras. Musklerna och skelettet blir starkare. Risken för cancer minskar till och med. Och livskvaliteten ökar. Regelbunden fysisk aktivitet är en fantastisk medicin. Med fysisk aktivitet följer det emellertid en rad utmaningar vid typ 1-diabetes. Risken för låga och höga värden ökar. Och idag ska jag berätta vad som är specifikt med tandemkontroll-IQ träningsprofilen och en plan B att ha till hands. Med tandemkontroll IQ-teknologin finner du en insulinpump som tittar 30 minuter framåt i tiden. Åtgärden som pumpen gör beror alltså på ditt nuvarande värde men också vart det är på väg och beräknas vara om 30 minuter. Pumpen arbetar förebyggande. tandemkontroll IQ arbetar med fem enkla regler. Om värdet förutses vara mellan 6,25 och 8,9 behåller insulinpumpen sin ordinarie insulindos. Basaldosen minskar om värdet skulle förutspås ligga under 6,25 om 30 minuter. Och skulle värdet förutspås hamna under 3,9 om 30 minuter så pausas insulintillförseln. Risken för hypoglykemi minskar. Ibland kan värdet förstås stiga istället. Om värdet förutspås vara 8,9 eller högre om 30 minuter ökas istället basaldosen och mer insulin tillförs då var femte minut. Höga värden kan förebyggas och minskas på detta sätt. Om värdet skulle förutspås att stiga ytterligare och hamna över 10 om 30 minuter adderas en automatisk korrektionsdos. Detta sker alltså innan värdet ens blivit så högt och dosen motsvarar då 60 av den korrektionsdos som skulle ha tillförts manuellt vid värde 10. Vid fysisk aktivitet kan nu en träningsprofil aktiveras. Målområdet är då något högre för att skapa säkerhet, 7,8 till 8,9 mmol per liter. En minskning av basaldosen sker då redan om värdet om 30 minuter skulle vara lägre än 7,8 mmol per liter. En paus av insulintillförseln inträffar om värdet om 30 minuter skulle förutspås hamna under 4,4. Pumpen försöker med detta minska risken för låga värden. Man måste aktivera och avaktivera träningsprofilen själv. På skärmen syns detta i form av en symbol för fysisk aktivitet. Vid fysisk aktivitet är dessa automatiska dosjusteringar en del av lösningen. Tillförsel av kolhydrater är minst lika viktig. För fysisk aktivitet upp till 30 minuter Kolhydrater behövs vanligtvis inte, såvida glukosvärdet inte sjunker snabbt. Träningsprofilen behövs inte. För fysisk aktivitet 30 till 60 minuter. Här kan kolhydrater behövas vid mer intensiv fysisk aktivitet. Träningsprofilen behövs inte nu heller. För fysisk aktivitet över 60 minuter Kolhydrater behövs oftast och bör anpassas till aktivitetens längd och intensitet. Mer intensiv aktivitet kräver mer kolhydrater och lägre intensitet något mindre. Nu behövs träningsprofilen. Du får hur som helst inte hoppa över regelbunden tillförsel av kolhydrater vilket hjälper till att minska risken för låga glukosvärden. När ska då träningsprofilen aktiveras och avaktiveras? Jo, för fysisk aktivitet som varar 60 till 90 minuter. Aktivera då träningsprofilen 60 minuter före start av aktiviteten och avaktivera 60 minuter efter. Pumpen siktar då något högre Kolhydrater behöver läggas till vid start och sedan var 30 minut under hela aktiviteten. Denna kolhydratmängd ska man inte ge en dos till. Ibland varar aktiviteten längre tid än 90 minuter. Aktivera då träningsprofilen 90 minuter före start av aktiviteten och avaktivera 90 minuter efter. Kolhydrater behöver nu också läggas till vid start och sedan var 30 minut under hela aktiviteten. Denna kolhydratmängd ska man inte ge en dos till. Mängden kolhydrater blir nu än mer viktig och speciellt efter 90 120 minuter. Då har förråden av lagrat glukos i muskulatur och lever tagit slut. Då måste kolhydratintaget ökas ytterligare för att undvika sjunkande värden. Träningsprofilen fungerar bara bra om måltidsdosen ges i god tid före fysisk aktivitet. I annat fall kommer mängden insulin som ges vid måltiden att påverka förloppet. Detta kallas för aktivt insulin eller insulin on board. Om man inte har diabetes sjunker mängden insulin direkt vid fysisk aktivitet och Detta är förstås svårt att efterlikna om man just har tagit en dos. Då ligger insulinkoncentrationen på max efter 45-60 minuter. Klart bättre är om måltiden intas minst 2,5-3 timmar före aktiviteten. Jag beskrev tidigare att pumpen siktar något högre med en aktiverad träningsprofil en minskning av basaldosen vid förutspått värde lägre än 7,8. En paus av basaldosen vid förutspått värde under 4,4. Du finner dessa symboler i pumpens display. Och när det här händer skulle jag vilja föreslå att du vid sidan om ordinarie tillförsel av kolhydrater lägger till cirka 20 gram kolhydrater för ungdom och 30 gram kolhydrater för en vuxen man. Lägg då till detta direkt. Och Välj då gärna en söt dryck, till exempel sötsaft eller sportdryck. När pumpen sedan laddas ner i diacend och man ser på jämförelsevin dag för dag ser man inlagda glukosvärden för uträkning av dos högst upp och kontinuerliga glukosvärden i vin under detta. Längst ner ser man sedan hur insulinpumpen har använts och arbetat. Träningsprofilen anges då i gult och under samma period kan du enkelt se vad som har hänt med glukosvärdet. I just detta fall borde användaren ha lagt till mer kolhydrater eftersom värdet sjönk stadigt och sedan ledde till en paus av insulindoseringen. Detta ser du i ljusrött. På detta sätt kan man utvärdera resultatet steg för steg och lära sig att undvika framförallt låga värden. Vad har vi då visat i denna film? Jo, med träningsprofilen aktiverad siktar pumpen på ett något högre intervall men hjälper dig i övrigt automatiskt. Matintag och dos helst minst 2,5 till 3 timmar före aktiviteten. Aktivera träningsprofilen i god tid före aktivitet som varar över 60 minuter och behåll den på tills dess du har ätit en måltid efter aktiviteten. Och Observera, det finns både en plan A och B vad gäller kolhydraterna. Hoppas att den här filmen har hjälpt er förstå hur träningsprofilen används i tandemkontroll i IQ och hur du också kan agera för att skapa bra glukoskontroll i anslutning till fysisk aktivitet. Lycka till!